John Allbåge, blev förlust 2-1. Om vi börjar med matchen och din syn från stolparna där bak. Jag tycker vi spelar bra fotboll. Det känns som att vi har bra koll på dem och de skapar nästan ingenting mer än målen. Så målvaktsmässigt är det ju en besvikelse att vi släpper in två och förlorar. De har ju en jättefarlig frispark också i första, men bortsett från det så tycker jag vi spelar bra. Vi är lugna med bollen. Inte alls tagna av stunderna till Europaspel eller någonting. Vi håller kvaliteten. Vi är väldigt besvikna med förlusten. Men i och med målet vi gör i andra så lever matchen in till returen. Och vi vet att vi är starka på hemmaplan. Och nu har jag även känt på dem. De är ett duktigt lag, absolut. Men det är ett lag som vi kan ta. De har kvalitet, men det har vi också. Så vi kör stenhårt på Ullevi nästa vecka då. Hur upplever du målen som de gjorde? Nej, det är tungt som målvakt. Det första kommer ju han i luckan mellan mittfält och mittbackar och får skjuta ganska ostört. Från där jag står så går den precis ovanför Rogne och jag ser den relativt sent, men jag är ändå där och känns som jag tar den, men tyvärr går den stolpe in, så det är jävligt synd och tråkigt och dåligt från min sida. Och andra målet, det blir snöpligt kan man väl säga. Det ska inte gå in ett mål på första stolpen som målvakt, så det är också dåligt från min sida. Men det blir, jag ska inte säga missförstånd, men det känns som vi hade täckt på insidan och så gick det fort där och så är jag skymd och den går in i första. Det är stor besvikelse och dåligt uppförsbacke i paus då i med de målen. Så det är bara att träna hårt och undvika de målen i nästa match. Men det känns som att vi kan ta dem här. Så känslan är ändå positiv även om man är besviken målvaktsmässigt.